Är energierna på Ruders egendom tillräckligt starka och kommer att komma igenom våra instrument och kommunicera med oss? Man pratar om dörrar som öppnas, smällar i golven, saker som flyttas och steg. När man sitter längst ner så hör man när någon springer på en övervåning. Men när jag håller på så här, studsar flera gånger, då flyttas alla de här 4 plankorna i sidledes. Så det blir intressant att se om vi kan få höra det. De studsar. Precis som jag sa det, vi har historiken här framför oss. Ska vi ropa ut lite namn? Vi tar 1815 då, som heter Hans Fock. Är Hans Fock här? Vad fan hände nu? Vad händer nu? Vad bröta till er uppe i mitt sovrum? Det var det jag hörde. Shit, vad högt. Så här har du slått in den. Vi måste gå upp dit. Vänta. Okej, det här är intressant. Lite av vår teori stämmer ju här. Det är så här de har gjort. De har suttit och pratat. De har fått reaktion på namnet. Och din toalettdörr har varit öppen hela tiden, eller? Nej, den har varit stängd. Det finns ju lite hål under sängen här som man kan se. Och då ser det nästan ut som en bur eller någonting har suttit i golvet. Det är du som öppnar toalettdörren i det andra rummet. Den lilla pojken som satt här. Om du fortfarande är kvar här, ser du en liten bil där. Kan du leka med den? Veronica Karlsson heter jag och jag har jobbat som restaurangchef här på Ruders egendom. Och jag har även jobbat för de tidigare ägarna, så jag har varit här från 2020 till 2024. Vi hade ju café här under sommaren och då hade vi en drickarkyl i allrummet här nere. Och på den drickarkylen så brukade vi ställa lite öl som vi gjorde reklam för, eller om vi hade något som vi hade lite skyltar och sånt. Men det fick ju aldrig stå någonting kvar på den kylen, för vad vi än ställde där så åkte det i backen. Och det kunde vara, vi hade ju en ölflaska stod där som åkte ner i en hel trave porslin så att det gick sönder. Men det har liksom, man fick inte ställa något på den kylen. Vi har ju ett rum som kallas för Bärsa där det är ju en historia då som sägs att de låste in en liten pojke där för att han var annorlunda. Och att det ska finnas märken i golvet. Nu har inte jag upplevt något i det rummet så. Däremot i rummet som är mitt emot. Där är det ju lite, man hör ju alltid steg där uppe. Man hör att det är någon på toaletten. Om man är själv i köket så är det alltid någon som går där uppe. Vi har ju det gröna som vi kallar det då. Rummet här uppe, och sen har vi konferenslokalen och där har vi ett allrum emellan. Och i den korridoren där, eller den sträckan där, så är det alltid en boll som studsar. Sen vet jag inte om det är uppifrån vinden eller om det är där. Så. Men det har ju varit i alla år. Man har hört den här bollen studsa. Det sägs ju att det har varit en liten pojke inspärrad på vinden. Som vill leka med den här bollen då. Och den här bollen, jag och min mamma städade ju ur herrgården innan Tarja och Thomas tog över. Och då städade vi vinden och sopade alla hörn och allting så. Och det fanns ju inget där, det var ingen boll där överhuvudtaget. Och det första som hände när Tarja och Alma kommer hit och öppnar vindsdörren, då kom det en boll studsande ner för trappan. Och det var ju det första de berättade för mig, för då frågade de mig, spökar det här liksom. Så att den här bollen har ju funnits i många år. Det var härifrån studsbollen kom då. Den studsade ner för den här trappan som vi har här. Ja, jag har ju varit uppe på vinden flera gånger och jag har aldrig sett den här bollen innan. Och det är ingen annan som har sett den heller. Som sagt, alla hörde ju detta och det var verkligen så här. En boll som studsade ner. Helt otroligt. Den starkaste upplevelsen jag har upplevt här är ju när jag och Tarja som äger huset nu stod i hallen och pratade och vi hör som en orkester uppe på övervåningen. Och det var jättestarkt ljud. Och sen gick vi upp för att lyssna och då blev det knäpptyst. Om det är någon som är här i det här stora rummet, konferensrum som det är idag, det har ju inte alltid varit det säkert. Har vi med oss någon här så plinga på den där ringklockan där. Du som sa att du stoppade. Kan du komma in i det här rummet?
Den energin som brukar springa här så de hör. Vem är du? Kan du komma in hit och springa en gång så vi hör dig? Spring över det här golvet en gång mot oss. Ta och fäll ut en bok. Dra ut en bok från bokhyllan. Det finns ingen kamera där inne. Vi kommer höra ljudet. Så kommer vi dit. Ta din favoritbok och släng ner den på golvet. Vi har ju den där spegeln. Han förnimde en kvinna i också. Den är ju rakt ner. Vi ser ju rakt ner till den här. Ja. Och där i fönstret har de ju sett en kvinna stå och titta ut också. Ja. Så vi testar EVP där så ser vi om vi får en kvinnlig röst när vi är där inne sen. Verkligen. Vart vill du att vi ska gå? Gör ett högt ljud där du är nu så vi kan komma till dig. Tänk att få uppleva de stegen som vi upplevt i vandrarhemmet. Som började komma därifrån. Tänkte också det. Ja, det var riktigt häftigt. Bara bam, bam, bam. Och så riktiga så här, så kommer mot oss. Ja. Och det är ju det här som ingår lite grann när jag gör de utredningarna. Att de berättar om ljuden. Vi vill ju försöka höra de här ljuden. Vi vill försöka kunna hitta en logisk förklaring till dem också. Vi har ju det vi fångade innan. Kan det vara elementet? Kan det vara någonting annat? Vi har ju försökt analysera det tillsammans nu här på plats. Men sen när ni ser det här så kommer vi ha gjort en bättre analys av det. Men jag tycker inte elementen har låtit så mycket. Nej. Vi har hört dem knappa men inte ens i närheten av det vi får. Nej. Är det den lärarinna som finns där? Är du här? Gå förbi spegeln där. Var det någon dam med grått hår som stod där i hörnet? Ställ dig framför spegeln och spegla dig. Gör bara ett högt ljud när vi sitter. Du som stoppade hunden. Vem är du? Är det du Hans? Jakob? Är det någon annan så knuffa ner någonting. Okej. Vi går ner dit. Ruder. Okej, då är vi här. Men ska du inte ställa dig där? Var ska jag stå? Där, var som brukar stå. Jaha. Okej. Och så kör du en... Vi kör diktafon på Kör en en gång. diktafon direkt där. Får vi se vad vi kan få där. Jag kan ställa mig här och så har jag lite koll. Nu står jag på en plats där de har sett en kvinna titta ut ett fönster bakom mig här. Vem är du? Har du dött i det här rummet? Har du som brukar gå i trappen på utsidan här? Är det du som krafsar i väggarna här? Kommer du besöka mig? Det är jag som ska sova här i natt. Kommer du besöka mig? Kommer den här damen med grått hår lägga sig jämte Niklas i sängen här? Stoppa där. Det var kul. Ja. Nu står jag på en plats där de har sett en kvinna sitta vid ett fönster bakom mig här. Vem är du? Har du dött i det här rummet? Har du som brukar gå i trappen på utsidan här? Ja, alltså. Är det du som krafsar i väggarna här? Kommer du besöka mig? Det är jag som ska sova här i natt. Kommer du besöka mig? Kommer en dam med
Ja, men någonting är det som... Nu står jag på en plats där de har sett en kvinna sitta vid ett fönster bakom mig här. Vem är du? Har du stått i det här rummet? Har du som brukar gå i trappen på utsidan här? Är du som kraftar i väggarna här? Kommer du besöka mig? Jag ska sova här i natt. Kommer du besöka mig? Kommer en dam eller en grupp på lägga rejält riktade väggarna? Så när jag ska på toaletten under natten så måste jag gå den här vägen, inte ner för trappen, men jag måste ut hit och så är dörren bakom mig här. Och här är toaletten. Så om det är någon nedanför mig nu, kan du gå hit? Jag måste bara... Just nu är det inte samma känsla här inne. Nej. Men den kvinnan som är i det här rummet som har stått här och tittat rakt ut så här och som man har sett i den här spegeln. Kan du göra ett högt ljud där inne? Tänder några lampor ovanför sängen. Lägger den här handduken här bara. Vet att den ligger där. Mm. Om den har flyttat sig när du ska lägga dig. Jag håller med, det är inte samma, här inne är inte samma nu som det var innan. Nej. Men ska vi gå in, vi kallar för Viktor, det är Viktor så. Ska vi prova det först och sen upp på vinden. Ska vi se, nu är vi inne i Viktors rum här. Och det är ju bara grannrummet till det gröna rummet. Det Ja, är exakt. till och med en dörr emellan oss där. Men nice ändå Viktor, du får en spegel precis mot sängen. Man säger att man inte ska ha speglar i rummet. Så fint om du vaknar upp på natten och så ser du någon i spegeln här. Hoppas det. Det blir det en deadbellen här. Drar igång en flux här ute på kanten också. Så nu har vi lite grejer här du skulle kunna röra. Där bakom, jag tog toalett. Jag öppnar dit också. Så har vi någon som är kvar i det här rummet. Som vill kommunicera. Du kan gå till det blå på sidan ljuset på sängen. Du kan gå och röra den här lilla klockan. Du kan kommunicera via det här verktyget jag håller i handen. Har det varit en dams rum där? Är det kvinnor som har haft det här rummet? It's unholy. Oheligt. Ja, vad för någonting? Det vi håller på med här, det är bara att försöka prata med er. Ni har gjort ljud ifrån er. Ni har smält i dörrar. Ni har gått. Men vi börjar lite bara så här. Är det en kvinna som har haft det här rummet? Sanningen är i helvetet. Truth in hell. Fattar inte. Det var märkligt. Väldigt negativa. Ja. Är det män som har haft det här rummet? Vad är vi nu? Rakt under oss är det allrummet. Nej, det, Där vi sitter, eller vad är vi? Ja, det blir mer... Vi är nog mer ovanför det där gröna rummet, så kommer vi trappen upp där. Just det. Eller ja, det rummet var stolarna låg ligger ju där borta. Det här är väl pianorummet kanske. Ja, just det. Pianot under. Smäll igen en dörr. De här dörrarna är ju uppställda här nu. Jag har gjort det innan att jag har stängt dörrar. Kan ni göra det för oss när vi är här? Damm. Damm. Pound. Finns det någon?
Vi har ju vattnet där bredvid kvarnen och det är där borta. Det känns också ett ganska lugnt rum på ett sätt. Så Viktor, grattis. Du kanske fick ett lite lugnare rum här. Nej, men jag tycker det är jätteobehagligt. Bara gå förbi den dörren är jätteobehagligt. Ryktet säger att detta är snaran som drängen hängde sig i. Så att det går inte upp. Ska vi sätta... Jag tänker vi lägger den här. Ska jag lägga den i det rummet? Ja, men gör det. Lägg det i början på den. Det är där innan han säger så att han tog sitt liv där. Jag lägger den här då borde du ju se det. Och när jag tar i statiska fält, så om någonting vill komma ut till oss eller indikera på att det är något i rummet där. Jag tänker bussen. Ska jag bara sätta den? Jag vet inte, innan. Ja. Vi har ju, det som hände här, du var ju hit upp. Mm. Vi hade de som har hört ljuden. Du hade bollen. Ja. Du stod och studsade här. Och då flyttades. Hela brädhögen drogs åt sidan. Det är som att de här brädorna på balkarna flyttar på sig. Ja, det är bra. Men stå kvar, studsa lite mer och filma uppåt. Så lägger du på här, så kommer du ner sen. Får se om du får det på film. Okej. Ja, bra. Hej. Okej, det här på vinden här. Kan ni göra det en gång till? Som hände precis. De här brädorna, allt det här bara åkte åt sidan. Så. Jag stod ju här Ja. och så gjorde jag så här. Exakt så var det. Du stod bara Och så där. hörde jag bara... På de brädorna där uppe då. Får man studsa boll här uppe? Gillar du det här? Flytta de där bräden en gång till. Är det några barn här uppe som brukar leka med den här bollen? Gömma sig här uppe? Flytta på någonting då. Men den här personen som hängde sig här. Som tog sitt liv. Var det där uppe? Jag tycker så här, om den här personen hängt sig här, kan vi få ett minne av det? Mm. Så tänker jag bara att vi testar SLSen. Men mest troliga så måste det skett här ute med det här bjälklagret om man ska... Ja. Och tänk om det var exakt där. Ja, vid de brädorna. Ja, det är mycket. Alltså det är så jävla rimligt egentligen. Vad då? Kolla här bara. Du sätter snaran här. Ja. Här är någonting att stå på och hoppa av. Ja, du menar så. Det är ju för Uff, fan precis obehagligt. vid. Då behöver du inte ens ha en pall, du behöver inte ha någonting. Nej, precis. Örsta. Så logiskt sett så borde det vara här. Så om det var där du gjorde det. Så flytta på de här brädorna en gång till där. Ska vi se här. Jag kastar in bollen in i det rummet där den här snaran är. Så Okej. om det är någon som vill leka, kasta ut den här till oss i så fall då. Självklart träffade jag den. Skillet. Nu ligger den där. Kasta ut den här bollen till oss om du vill. Vi ska inte titta åt det hållet. Vi har en lampa i våra ögon nu så vi kommer inte se hur det går till. Utan kasta bara ut bollen. Fatta om den kommer här mot oss. Bara...
Du är superglad. Du behöver inte vara rädd för oss. Vi är bara här och vi vill försöka förstå det som finns här. Jag har all respekt för dig. Och det som är här och allt det tragiska som har hänt här. Kring dig. Jag ställer mig här, Niklas. Eller ska du lyssna först en gång? Jag ska se bara om jag får upp dig en gång. Jag tänker om jag ställer mig här vid. Får du... Där är jag dig, ja. Så om du är här vid mig. Var är här? Kom och stå bredvid mig i så fall om du är här. Wow. Det där. Vände? På murstocken är det någonting långt som sträcker sig över dig nu. Som hänger på dig. Det känns som att någon tryckte mig framåt när du säger. Vad läskigt. Alltså jag vill falla framåt. Det är ungefär så det beter sig här. Alltså jag står spänd emot den här foten nu. Som att det är som någon som trycker så här bak. Vad läskigt. Tack så mycket. Jag är inte rädd för det här. Utan det är jättefascinerande. Kommer någon doft också? Vad är det för doft? Var nästan som armsvett. Ja, och nu är plötsligt är du normal igen. Bara du. Kom tillbaka igen. Det var så jäkla sjukt. Det var som att någon... Jag fick spänna vaderna och allting. Som att någon håller på att trycka. Jag har rött där inne också. Vid bollen. Det pekar på bollen. Bra, kasta ut den. Gick du in dit nu? Ingen uppmappning där nere. Ingenting. Gå lite närmare. Om du står där inne och väntar på oss så kommer vi se dig om du ställer dig. Du pekar mot oss. Ja, dumt. Vi kanske skulle hållit oss borta från den. På grund av att den är kanske på väg att plocka upp bollen. Ja, men backa då. Vi backar. Bra, om du är där så kasta ut den där bollen till oss. Det var sjuk känsla. Alltså som att någon står och trycker fram. Wow. Nu är det 2. Du är en bakom dig också nu. Va? Ja, som sitter på den där murstocken. Så den som är där bredvid Tony nu, kan du ta och knuffa Tony en gång till? Den hänger på din arm. Jag tror fan det är en liten pojke, Tony. Vilken arm är det? Den pekar grönt mot dig också. Ja, här eller? Och grönt mot dig. Och... Är det den här armen? Ja. Den här armen känns tung. Som att Han någon greppar runt din arm och hänger i den. Vet du vad det känns som? Någon håller runt hela... Det här har jag aldrig känt, Niklas. Fy fan vad sjukt. Vi får bild på det också. Någonting är runt handen och drar ner min arm ner i golvet. Kolla Viktor här också. Ser du den håller runt hans arm? Shit. Hänger i hans arm. Den hänger. Jag känner, Niklas, det här är sjukt. Jag känner hur den hänger i min arm. Jag känner hur någon hänger i min arm. Den här entiteten, den här lilla pojken som är här nu, och jag tror, eller barnet som är här nu, kan du göra någonting annat? Kan du springa till den där bussen och leka med den? Den drar, alltså Niklas, jag ljuger, det här hänger i min arm. Ja, jag ser det här. Helt sjukt. Det är som att någon håller runt hela min arm och drar ner. Jag vet inte om det syns på min jacka eller någonting, men... Celestin vill mappa upp en till, men vi kan ju bara ha 2. Du har en på vänster sida om den längre, en prick som börjar sväva där. Det är en tredje uppmappning den vill göra. På en energi till bredvid dig. Så en hänger i din arm och en är framför dig på andra sidan också. Helt sjukt. Tack så hemskt mycket. Jag ska inte skrämma bort dig. Nu pekade den andra energin att du ska gå bort därifrån. Den försöker kanske ta bort det från den andra. Nu reste det sig och försöker få dig. Den försöker dra i din arm att du ska flytta på dig. Flytta ditåt, Tony. För jag tror andra uppmappningen är faktiskt den person som hängde sig. Det blir på den sidan. Där kom den. Är den där? Ja. Upp i taket? Ja. Nej. Ja, där är den. Vad var det? Det är bara du kan komma hit nu. Gå mot Viktor. Och så mer. Nej. Jag kan berätta scenariot. Alltså det var så jävla sjukt. Det känns som att... Jag vet inte om du kommer uppleva samma sak, men... Nej, men kolla här. Så här var det. Du står här. Jag kan berätta scenariot hur det var. Ja. Den energin som är här hänger så. Ser vi bara att den håller i din arm. Så. Ja. Sen dyker en tredje uppmappning här. Då är det bara en grön cirkel som är. Den kan inte mappa upp. Vår SLS kan bara mappa upp 2. Och när den dyker upp efter ett tag, då börjar den här resa sig och håller i din arm och drar dig åt sidan. åt sidan.
Prova att stå där då, om du får det där. För det var aldrig känt något så där tungt. Som att någon, som du säger, nu är det på dig. Nu är det vid din hand. Nu är det där barnet eller vad det är. Något litet där som är vid den. Där eller? Nej, andra sidan. Nu försvann det också. Nu försvann du. Där kom du. För det är 3 faktorer. Alltså vi flyttade på oss. Vi gjorde exakt som vi ville. Men där alltså, du får grönt som pekar hit när den dyker upp. Statusfältet är här. Du får uppmappning att det är någon som drar i din arm. Ja. Sen när den tredje dyker upp den cirkeln där. Då vet jag att den försöker mappa upp en till. Och när du går ut i bilden och den här försvinner, då dyker den upp, då är den här. Då är den där. Då är den där. Så mest troligast är vi på rätt ställe när vi tänker på den. Vad sjukt. Okej. Du som försöker visa dig och dra i min arm och... Kan du kommunicera via den här saken jag håller i handen nu? Han som vad då? He who's... Fortfarande rött åt det hållet. Du pekar hitåt. Är du här? Han som låser upp. Vad då låser upp? Spring. Vi kommer till springa. Du får göra en jättehög smäll här om du ska försöka skrämma oss. Vi är här för att prata med dig. Vi är här för att se och lyssna på din historia. Tog du ditt liv precis där borta? Vart jag tittar nu, rakt fram här. Hängde du dig där? Radio säger den. Ska vi ta på en SP? Spiritbox. På en spiritbox. Jag tyckte det var något, vad heter det, där borta som rörde sig i skärmen här. Där Ja, borta. precis. På den skärmen eller din skärm? Nej, på min skärm. Ja, vi kan ju säga det. Det kan finnas, jag vet inte om du såg någon fladdermus här. Nej. De sa ju det kan finnas fladdermus här. Ja. Jag vet. Vi har ju inte sett någon nu. Nej. Och vi har varit på ställen där det har varit ännu mer fladdermus. Alltså den lyser rött fortfarande. Ja, väldigt Så det är ett starkt. statiskt fält kring bollen, bra. Så om du, Wow, 2! Uppmappning här inne i rummet där du sa, Viktor. Du kommer ut därifrån. Där ja, nu. Det verkar som att det hände grejer här. försvann de. Ja. Det slutade lysa rött där inne. Exakt, Gjorde det? exakt samtidigt så wow. Och sen när det vred om så. Ska vi prova en... Eller ska vi gå in? Vi har inte varit dit in. Ja, vi ska jag tar spiritboxen snabbt här. Mm. Var det här du tog ditt liv? Det var det. Det var en liten unge som sa det var det. Det barnet som kom igenom. Var det någon som du kände? Stod där själv. Igen. Vad är det? Var det en Hörde smäll? du? Kolla bollen. Kolla bollen om den rörde sig. Stod där själv. Igen. Var det så? Eller barnet som är, eller den tonåringen som är här nu. Kan du flytta på den här bilen? En hand, ja. Sträck ut en hand och få den där åka mot mig.
Vem är det som stod här då? Kan du säga ditt namn till mig? Okej. Du byter då. Ja. Då tar vi där var snaran var. Kan vi testa oblösen och... Ja. Nu så då. Så det är coolt om det var en grön grej som kröp förbi där. Ja. Vi gör bara så här. Vi sätter oblösen mot, eller diktafonen mot här. Stämmer det att det är den här snaran du använde? Det är fruktansvärt tragiskt att du valde att avsluta ditt liv. Kan du säga ditt namn till oss, vem du är? Var det dig vi såg där ute tidigare vid balkarna? Och kommer du visa dig för någon av oss när vi sover här sen i natt? Vad är det för ljud? Va? Vad ljud är det utifrån? Jag vet inte. Ja. Jag tar det där med Viktor. Jag står här bara så jag hör ifall. Okej. Det lät som någonting. Stämmer det att det är den här snaran du använder? Det är fruktansvärt tragiskt att du valde att avsluta ditt liv. Kan du säga ditt namn till oss, vem du är? Oh. Var det dig vi såg där ute tidigare vid balkarna? Kommer du visa dig för någon av oss vi sover här i natt? Någonting, men inte så himla tydligt. När du var där, det lät precis som dörren öppnades och stängdes. Den är det? Ja, jag tänkte Johan på väg upp. För det var långt bort ifrån. Mm. Om det är någon där ute nu, kan du springa över golvet mot oss? Men vad säger du, ska vi... Vi har ett ställe till och sen är det 2 ställen kvar som vi ska testa bara själva i. Ja, men ska vi gå till den villan som är till vänster? Ja. För det är lite osäkert. Om antingen pratar om att han har tagit liv av sig här, eller så är det den där villan. Mycket tyder på att det är här. Vi har ju 2 flyglar. Den ena heter Förvaltarbostaden. Och där upplever man en obehaglig energi. Det känns som det som är där vill inte att man ska vara där. De som bor där ute har ofta svårt att sova. Och brandlarmet har gått om och om igen varje natt fast vi har kollat så att det är batterier och det har slått i saker och sådär. Kuskbostället. Och där har vi ju gäster som har checkat ut mitt i natten för att det har varit obehagligt. Jag och min mamma var ute och städade där en dag och då när jag bäddade, vi har ju magnade lakan så att de är helt släta liksom. Så bäddade jag och så vände jag mig om och skulle bara dra på påslakanen på täcken. Då ser jag hur hela madrassen sjunker ner och någon sätter sig i sängen. Då sprang jag ju ner för jag blev livrädd och då säger mamma att hon precis blev dragen i håret. Så att då var det lite sådär. Och där kan man känna att det inte alltid är... Där vill man inte gärna vara heller. Man städar och så, men det känns som... Där ska man inte vara. Känner man kylan? Ja, det är minus 6 grader ute.
Men vi gör så att vi tar... Jag tror vi måste sitta ner lite grann och lyssna. Ja. Jag lägger en rörelsedetektor på övervåningen här ifall någonting rör sig. Ja. För det är lite trångt just för Viktor också. Det är lutande tak där. Vi gör så att Tony, jag tycker vi sätter den där. Försöker kommunicera med. Vi har rörelsedetektorn uppe på vinden där eller på loftet ovanför. Men jag tänker vi sätter oss ner och lyssnar lite grann. Om vi får höra några steg. Och ställer lite frågor. Vi kanske testar en diktafon också och ser om det är här de hängde sig. Ja. Är det någon som är här så får du jättegärna göra ett högt ljud. Knacka i väggarna. Spring på ovanvåningen. Det finns en sak på golvet där som det låter om du springer förbi den. Oh, det är statiskt. Okej. På sängen. Vandrar runt väldigt snabbt. Där kommer Där det. kommer det igen. Tack du som är där. Kan du göra ett högt ljud också? Jäklar, den vandrar runt, ser du? Snyggt. Om du nu är där borta, kom in till oss här. Eller stäng in dig med dörren där. Precis, stäng den dörren. Sakta, sakta. Ser du att det ligger en ficklampa där uppe? Kan du släcka den? Du som var i det andra sovrummet där, skulle du kunna komma tillbaka en gång till? Och så lyser du upp dem där och så kommer du mot oss. Kan vi säga att varför vi är i det här rummet eller den här villan överhuvudtaget, det är också det här personen hängde sig. Det är två olika meningar här lite grann, men det är många fler som man säger att det är där inne i den stora byggnaden, och de säger att här har de som inte upplevt någonting. Men jag tänkte det är lika bra när vi ändå är här och tittar igenom den här byggnaden också. Och vi får ju ett statiskt där, men det skulle inte förvåna mig om det följer med från andra byggnaden där som klängde fast vid dig. Men då är det så att personen som hängde sig här i huset är kvar. Gör ett högt ljud för oss då. Eller är det någon annan som är här i huset? Som vill kommunicera med oss här nu, så har du chansen att göra det. Kan du springa där uppe på andra våningen en enda gång bara? Om du vill att vi ska gå ut härifrån och inte störa någon mer, gör någonting då. Så ska vi lämna dig och inte ställa några mer frågor. Väldigt tyst här nu. Ska vi köra så då? För jag vet inte om vi får ut någonting mer av det här. Så det känns ändå så att det är inget obehag i alla fall. Så. Nej. Att vi delar upp oss. Vi provar det. Att du tar magasinet. Då har du ändå 2 våningar. Och jag tar andra villan där de ändå har känt av mer obehag. Att de har satt sig i sängarna. Så kör vi med handhållen kamera. Ja, vi testar det. Och Viktor, du får gå in och sätta dig med Johan där. Ja. Vi kör på det. Perfekt. Då går du ska in där. Yes, och du ska in i huset bakom där då. Klockan är då 15:15. Men ropa när du känner dig klar. Ja, men ropa när du är kall. Ja, Lycka till. det är samma. Då ska jag ta den här villan. Stänga där. Okej. Frågan är var jag ska vara någonstans. Jag sätter mig här kanske. Jag går in nu i ladan där. Hallå?
se om det är någon som är villig att kommunicera med mig här uppe. Så tänker jag börja på första. Okej hörni, är i villan själv nu då. Niklas är i magasinet. Deadbellen är ju där som ni ser på sängen. Det är ju här de har känt ett väldigt stort obehag. Och att helt enkelt att de hör hur någon är här självklart. Men även att sängen, att det sjunker ner här. Så har vi någon här inne som vill göra ett högt ljud, flytta på någonting. Så har du chansen att göra det nu. Tänker jag starta Deadbellen. Så om det är någon som vill prata med mig nu har jag lagt ut en liten sak ni kan trycka i. Då plingar det. Kan jag få höra dina steg? Kan du göra ett högt ljud för mig? Såklart jag är ensam här i ladan här. Jag har en våning ovanför mig också. Så om det är någon som vill prata med mig, kom ner hit till mig nu. Hans, som var i herrgården, är du här? Jag är bara här för att kommunicera med dig. Alltså det är... Jag kan fatta de som är här. Det är ett visst obehag. Jag förstår det för jag känner det när jag står här. Är det någon som är här som vill kommunicera eller göra någonting så får du jättegärna göra det nu. Plinga i den. Röra något fönster som är. De håller på att renovera fönster här. Ljud. Wow. Exakt när jag hörde ett ljud. Kan du kasta ner något från andra våningen i trappen här? Ser du den ringklockan där? Om du går fram till den och plingar så vet jag att du är här. Väldigt tyst just nu. Inget större obehag heller. Jag går på övervåningen. Låter Deadbellen vara kvar här nere. Jag lämnar Deadbell och en liten kamera där nere. Om det är någon som vill prata med mig här uppe, gör ett högt ljud här. Kan du springa här ovanför i taket här på andra våningen? Har vi någon gammal ägare kvar i det här huset? Vet du om att du är död? Om det finns en andra sida, är du... Wow. Vet du om att du är död? Är det den frågan du sa ja på? Vi gör så här. Det plingar ju här en gång igen på den här sängen. Men jag kör en diktafonsession då får vi se. Om det är någon där nere,
Gå fram till den där ringklockan och plinga i den där nere. Okej. Tack för att du plingar. Wow. Den plingar där nere nu. Står du vid den där ringklockan där nere nu? Plinga i den en gång till. Snälla, plinga en gång till. Är det en man som är här nere? Är det en kvinna som är där nere? Testa en diktafon ändå här. Den energin som var där nere och plingade precis från den här ringklockan. Är du bredvid mig nu? Har du dött på den här platsen? Har du jobbat i den här byggnaden? Kommer du besöka oss när vi ligger och sover i den andra byggnaden? Okej, då är jag här. Så kan du prata med den jag har i handen här nu. Du som är här inne i det här huset. Funkar den här alltså? Jag måste se, för det ser inte ut som den är... Mitt batteri. Det ska jag inte göra. Jag börjar med den här nu, batteri. Stäng av den. Så. Okej. Är det någon som är här med mig nu? Som vill kommunicera och säga sitt namn? Den går inte igång, diktafonen. What? Nu ska vi se. Nu funkar det. Om du är här, kan du säga ditt namn till mig? Det strular jättemycket med tekniken. Det verkar som att jag får inte igång diktafonen. Den här walkie-talkien laddas ur direkt nu. Är du här med mig nu? Är det du som påverkar tekniken här? Skrik ut ditt namn, du som brukar sätta dig på sängen här. Är det du som brukar skrämma personer som är här att de känner ett stort obehag i det här huset? Vill du att jag ska gå ut härifrån? Stoppa den där. Lyssnar vi. Den energin som var där nere och klingade precis från den ringklockan. Är du bredvid mig nu? Har du dött på den här platsen? Vad sa du? Har du dött på den här platsen? Har du jobbat i den här byggnaden? Har du besökt oss när vi ligger och sover i den andra byggnaden? Alltså det är en man som säger någonting, men det första vet jag inte vad du sa. Jag bara ryser i hela kroppen. Den energin som var där nere och klingade precis från den ringklockan. Är du bredvid mig nu?
byggnaden. Kommer du besöka oss när vi ligger och sover i den andra byggnaden? Nu ska vi se. Nu funkar det. Om du är här, kan du säga ditt namn till mig? Det slurar jättemycket med tekniken. Det verkar som att jag fått igång diktafonen. Den här walkie-talkien laddar upp direkt nu. Är du här med mig nu? Är det du som påverkar tekniken här? Skriv ut ditt namn, du som brukar sätta dig på sängen här. Är det du som brukar skrämma personer som är här och ser ett stort obehag i det här huset? Vill du att jag ska gå ut härifrån? Wow, ett på slutet där. Jag hörde inte vad han sa, men det var något starkt i alla fall där som kom igenom. Coolt. Okej. Provar även en avlös här snabbt. Så har du chans att kommunicera även med den. Är du här med mig och vill säga någonting så kan du kommunicera här nu. Gå, walk fick jag. Ett enda ord. Noise. Walk, ljud. Var det för högt ljud för dig? Kan du plinga på den här en sista gång för mig? Om du vill att jag ska gå ut härifrån. Jag kommer gå ut. Om du plingar på den där. Tack. Okej. Jag håller det jag lovar. Jag kommer lämna det här och det blir iskallt runt mig nu. Var kom den där kylan ifrån? Shit vad kallt det blev. Tack. Jag lämnar det här nu. Tack för att du kommunicerar och tack. Ja, jag ska lämna det här nu. Så intressant och tack för att du tog dig tid och visa att du finns här. Tony hörde mig. Då plingade det nere istället. Okej, jag vet inte om Tonys walkie har dött eller min dött. Johan, Viktor, hör ni mig? Ja, hör dig. Då har Tonys walkie dött. Ja, det verkar inte bättre. Okej, men jag avrundar här. Jag har fått pling på nedervåningen, men ska på övervåningen så är det perfekt. Får se vad han har fått. Han står ute och väntar på det jag säger nu. Okej, bra. Lite coolt i villan här. Alltså det var lite som att det var som någon som gick där inne. Men sen så testade jag diktafonen. Det var något speciellt som hände där. Men när jag frågade sen bara, ja, men kan du, alltså vill att jag ska gå härifrån så plingar i deadbellen då. Okay. Och då bara pling, jäkligt högt. Coolt. Jag stod där och jag lämnade på nedervåningen och la en annan kamera på det. Ja. Det hade inte plingat någonting när jag var där. Så gick jag upp och så frågade, kommer inte ihåg vad jag frågade och då fick jag ett pling på nedervåningen. Ja, alltså vad ska jag säga? Vi har ju varit här många timmar. Det är som det känns så sjukt här. Det känns som att vi har varit här i flera dagar. Jag vet. För det var så jäkla mycket som hände. Ja, jättehäftiga ställen. Jag menar, vi har rört oss i alla byggnader runt omkring. Vi har tittat på de här teorierna. Och se vad som händer här. Men jag tyckte det var ganska intressant att vi gjorde det vi gjorde i början. Att vi satte oss ner och rabblade upp namn. Ja. Och få en sån respons på någonting. Vad det nu var, det vet jag inte. Ja, jag tänker det med Hans, kanske bekräftat att det är någonting med kring honom här. Jag tänker vi fick ändå det vi pratade om det här med på vinden om att personen har tagit liv av sig där uppe. Det fick vi ändå dokumenterat. Var det här du tog ditt liv? Det var det. Det var en liten unge som sa det var det. Vi hade ju mycket på utrustning också här inne. En hel del spännande EVP:n. Spela in svarta bibeln.
Sen vad händer under natten när vi sover? För vi kommer ju sova i de här rummen vi har gått igenom. Och testat både med diktafoner och instrument. Ja. Så vad händer? Det får vi se. Tänk om den grå damen kryper ner i din säng. Då är det Ja. inte bara ditt skägg som är grått. Då är Nej, det bara en grå tant bredvid dig. Nej, men det får bli som det blir. Men vi har ju de rummen vi ska vara i och det blir jävligt intressant att se. Ja. Lyckas vi sova över? Det tror jag, men vad kommer vi få uppleva? Men vi går och bäddar ner oss. Det gör vi då. Nu är det dags att sova. Yes. Men vänta. Glöm nu inte hörni att prenumerera på den här YouTube-kanalen. Vill ni ha mer spökjakter? Vill ni ha mer av det här? Att vi åker till fler häftiga ställen? Ja. Ja, ta och klicka på prenumerera. Och glöm inte att kommentera, gilla, dela och allt det där som du brukar göra. Aviseringar, då plingar det till när vi släpper någonting nytt. Och det är väldigt mycket som händer på vår YouTube-kanal. Så aviseringar, prenumerera. Men nu går vi in. Nu, får vi gå in nu? Det gör vi. Nej. What? Hörni! Hector? Hallå? Victor? Ja. Vi ska gå och lägga oss nu och jag är på väg till mitt rum. Kommer komma här. Vi måste kolla över vaket sen. Men... Kom här. När jag kommer in i mitt rum, tänder lampan. Rösdäckaren. Dörren öppen. Ja jävlar. Det är skönt att lägga sig här. Ja men detta måste ju ha hänt när vi körde avslutet. Utomhus. Eller nu när vi sitter. Men vi hörde ju ingen smäll eller Vi någonting hörde sånt. ingenting. Det måste ju skett då, för jag satt ju och kikade över vaket hela tiden, nästan hela tiden. Och det är så, ja, det måste Nej, jag tänkte inte på att dörren var öppen då. Det var sjukt. Och så här är vi inne och håller på. Men det måste vara den längst. Här är vi. Det är nog när jag kommer in. Såg du det nyss när du gick upp? När jag kom upp till lampan så ligger den på golvet. Jag har inte hört den. Nej. Det måste vara när vi tog avslutet ut. Där! Ja, sjukt. Och var är vi? Vi är utomhus. Hörru!
Så jävla sjukt. Coolt. Vilka rysningar. Det där, ingen är där uppe nu. Ingen är där. Här har vi ingen personal som går in. Här är helt plain. Ingen är här uppe nu. Då får vi den då. Jag ska sova där. Måste vi byta rum.